Klara, jajamensan, fattas bara. Ja, då sätter vi igång med Glad och enkelt så har hon. Hi kids. Idag ska vi bli vetenskapliga. Ni tror kanske att Kalle Anka är en skämtfigur. Icke, sa Nicke. Kalle Anka är en vetenskap. Och de som forskar i Kalle Anka, de kallas för ankister. Och det finns flera mycket seriösa böcker i ämnet. Till exempel Hur man ska läsa Kalle Anka av Ariel Dorfman och Armand Matlart. Eller The Lord of Quackley Hall utav Mike Berger. Och den tunga Die Dachs utan Grobian Gans, en tysk liten sak. Och inte minst den här då, som heter Ankismen utan John Gisle. Och det är mycket intressant. Minst lika intressant som till exempel ishockey som kommer i rullen nu. Ni kanske minns att jag snackade om att man kunde avgöra Kalle Ankas ålder genom att mäta näbblängden. Ju längre näbb, desto äldre Kalle. Och det finns det, förstår ni, en hel vetenskap om, som heter rostrig longitudmätning. Jag ska demonstrera. Det är så här att det finns ett geometriskt mättal som heter rostrig longitudkvot. Och det är alltså halsens längd i förhållande till näbbens längd. Och ju större tal man får här, desto äldre Kalle Anka. Det här är då ett mycket vackert RLK. Det är en Karl Barks från 40-talet. Här har vi redan ett mycket lägre RLK. Och det är då en Anka från 60-talet. Och här har vi till slut ett skräckexempel på en italienskbyggd Anka med ett extremt lågt RLK. Rostri longitud är då latin, kommer från rostrum, näbb, longitud, längd. Lite mera latin. Felicitas est parvus canis calidus, som då betyder lycka är en varm valp. Och valpar handlar just nästa film. Ja, ankismen har ju även fått fotfäste i Sverige nu och har sitt hem främst i NAFS K, som betyder Nationella Ankistförening i Sverige, Kvack. Och de säger då att det här Kvack på slutet i deras namn, det betyder absolut ingenting. Och de har då en liten publikation som heter NAFS K-kuriren. Och vidare är det så att medlemmarna i NAFS K, som betyder kvack, får sätta den mystiska titeln kolusor på sina visitkort. Och det är ingen som riktigt vet vad det där kolusor betyder. Det finns vissa teorier i svang. Somliga påstår att det skulle kunna betyda medspelare, men det är ingen som är riktigt säker. Sen har ju ankismen även spritt sig ut över landet och vi har en liten käkförening i Uppsala som heter Lukas. Vi har en som heter Seke i Västerås, en som heter Knattarna i Nyköping och en pigg liten nykomling i Skåne som heter Barks. Ja, NAFS K har då skrivit till mig och klagat lite på att jag far med felaktigheter. Jag lär då ha sagt att Musse Pigg i Arabien inte alls är från 1928 som jag sa, utan den är nämligen från 1932. Tack för det. Och sen så har de också haft vänligheten att upplysa mig om att den som hittar på namnet Musse Pigg troligen är en snubbe som heter Erwin Falking. Och nu vill jag att NAFS K skriver till mig och berättar vem som har hittat på namnet Zorro. Saludos, amigos.